God morgon! Dag två på vår resa i år. Och idag ska det ändra grejer. Idag blir det äventyr. Idag ska vi se om vi ska skita på oss allihopa. Ja, jag ska hitta en burk. Kör fucken. Så gott. Ja, faktiskt. Jag är nöjd på min soffa. Jajamän! God morgon, god morgon! Jag kan lägga ner. Vad ska vi göra? Vi ska upp bland bergen och göra någonting. Kan du ha med öl att göra? Men det finns ju sommarskidor i Alpen. Man kan åka liksom i kå. Jag säger så här, ja. Om jag börjar frysa, då smäller det. Det börjar närma sig. Om några minuter så kommer taxin och hämtar upp oss. Och än så länge så är det bara jag och Jon som vet vart det bär av. Det kommer bli awesome. Kolla, tanden flog. Det är det. Nej. Nej. Should I stop here? Yeah. Ding, ding, ding. Sluta, jag börjar grina. Just nu så är vi i Värfenväng. Och vi är vid Astria Fly. Och vi ska hoppa ut från... Jag vet inte var vi ska hoppa ut från. Men vi ska åka... Hålla. Hur landar de? Vi gör en resa per år. Okej. Okay. Ja, det har precis gått upp för dem. Ja, alltså. Vad vi ska göra. Ja, ja. Om man inte når höjder heller. Nej. Vi ska ner i en grotta i berget, så här 400 meter under jorden. Det blir rätt bättre då. Alltså Pimo, jag känner så här, ja. Hur är det här bättre än fallskärm? Hur är det här bättre än någonting annat vi pratade om igår? Åh! Det finns ingenting positivt med det här. Nu är vi på väg. Vad heter toppen vi ska hoppa från? Bischling. Bischling-toppen. Laddar Josef? Nej. Jo, nej, ja. Alltså, man vet ju inte. Alltså, ångest har man ju. Tycker Johan är lite för cool. Ja, jag fattar inte. Mellan barnen. Gott knä. Jag har brutit korsbandet två gånger. Inte när du hoppar. Nej, men skidåkning. Ja, det är ju så här att faller man är, då är man ju körd. Det är den som är där till att det är kört. Vi kan ju inte göra någonting. Danne. Hur känns det? Jag vill inte ha någon kamera, tyckte jag. Ja. Då får du en sille här. Ja. Hämta på den som en ryggsäck. Ja, vänd om nu. Alltså, det är lite svårt att springa med den selen på, men nu får vi försöka göra. Ja, det går. Ja. Du börjar bli nervös för mig, Josef. Ja. Det är kanten bakom mig känns väldigt brant. Ja. Det här ska bli kul.
knäppa fast mig. Ja, knäppa fast det är bra. Du slipper flyga själv. Oh, kär. Oh. Jag ger ett par instruktioner här nu bara. Ja. Om du försöker koncentrera lite. Ja. Jag kommer säga 1, 2, 3. Och på 3 så börjar vi springa. Ja. Det viktiga är att du fortsätter att springa även när du tror att du flyger, för den kommer ju dra uppåt så. Just det. Att du inte sätter dig ner. Sätta mig ner. Nej, alltså tänk inte på att sätta dig ner, utan tänk bara på att springa vidare. Ja. Grymt det där. Var det gott? Känner lite G. Lever du? Det var awesome då. Nu är vi efterhand. Lite skakigt. Skakar du? Åh, oh, jag kramp i hela händerna. Åh, oh, shit. Sa du stopp, Josef? Ja, oh, hej. Aldrig livet. Fast jag är så. Åh, shit. Du vet ingenting om att du var Josef. Åh, det har aldrig känts så skönt att vara vid liv. Vi ska hämta andan och packa upp grejen. Går bra för dig, Linsmyr? Skitbra. Jag var lite åksjuk. Var du åksjuk? Ja, men det var när jag snurrade. Ja, jag förstår det. Men annars var det skitcoolt. Den utsikten är som ett skitcoolt. Ja, det är galet så, allt det. Det är skönt nu när det är över. Sjukt skönt att det är över. Går det för er då? Hur går det för er? Klart. Okej, ni får ha det bra. Ja, du är detsamma. Tack så mycket. Tack så mycket. Stort tack. Tack så mycket. Ja, då drar vi. Då åker vi. Tusen tack ska ni ha. Ja, tack.